grejer. Men vad är din roll i den här... Han är min manager. Din manager? Ja. Manager? Ja. Ja. Ja, jag menar så. Nej, men jag är lite filtret så att... Det... Han taxichaufför, lätt och skallop. Ja, också taxichaufför. Ja. Precis, vi ska komma till det sen. Ja, ja, ja. Men filtret, det kommer ju mycket förfrågningar som de vill ha med mamma på. Mm. Dels häromdagen så kom det en förfrågan då. De ville få tag i morsan direkt och sa, nej men jag tar det med mig så vidarebefordrar jag det sen. Och det var dejtingprogram. Mm. Oj, oj, oj. Exakt. Ska du vara med? Nej. Jag har varit tillräckligt man. Att tillräckligt med män? Jag ingen dejt och pratar med någon kuppe. Nej. Vet du, nej. Men då sa jag till dem att jag tror att det är till 99% chans att det blir ett nej. Men jag ringer ändå och frågar varje gång du får förfrågningar. Ja, absolut. Jag känner lite... Vill du någon pappa? Ja! Och kanske ett syskon, kanske. En lillebror, en lillesyster. Ja, så jag är filtret emellan. Och det är också viktigt, för jag har sagt till dig att du måste säga till ärligt om du vill göra saker eller inte. Absolut, men du gör det nog. Men du är ju en stor influencer nu. Ja, influensa. Det är jävla influensa. Jag tänker, nej jag är inte snorig. Jag är inte influensa. Influensa. Ja, jag tänker, varför de tror mig att jag är ingen syk. Men hur noga är du med vad du lägger ut nu på ditt Instagramkonto? Jag kan ingen Instagram. Så här funkar det. Jag sköter Instagramkonton. Men jag är inte inne och redigerar text. Eller bilder eller filmer. Så ibland, jag fattar inte ens själv vad som står i texterna. Nej. Om man läser 10 gånger, sen kanske man börjar fatta vad försöker mena. Ja. Men så du får liksom en bild och en text och så sköter du... Exakt, precis. Men jag redigerar ingenting, utan jag bara lägger in det. Så det är du som har koll på mammas DMs och sånt där också. Så om hon får liksom opassande förslag från män, så är det du som tar dem. Ja. Och då ska jag bara, håll säften.